Där, hanen är fasen fin. God morgon på er, vilken jävla morgon. Det är nästan minus här nere. Kyler på och så är det jävligt klar och fin luft. Det ligger lite små dimma bort där då, som skapar ett så här mystiskt ljus. Men det är dags att dra upp på skidorna. Jag ska dra upp och åka lite pist. Kanske bjuda på lite tekniktips. Jag såg att några ville det. Ska se om jag har tänket uppe och kan dela med mig av något. Men det är dags att rulla upp i alla fall. Ja men perfekt, nu är de här fixade ju. Ska vi se om jag har ännu bättre grepp på det. Ja, igår när jag var i källaren så började jag fundera på en sak. Det var så jäkla kul, eftersom jag brukar så på balkongen fixa skidor. Jag har inget bra sätt att fixa skidor på. Så hade det varit kul här i källaren att istället för att skidorna uppradade så här och även på den sidan bygga ställ så man kan ha dem liggande här för att få bort skidorna lite. Och på så sätt så skulle jag faktiskt kunna få plats med en skön pallarbänk här. Så det var så jäkla skönt. För det är något jag tycker, alltså, som man inte har möjlighet till att göra dem på ett bra sätt, så blir det inte att man tar hand om friåkningslaggen. Och friåkningslaggen behöver man väl kanske inte göra så mycket, för när det är puder så funkar det mesta om man blir död så mycket vid kanter. Men generellt när man åker, det är roligt att hålla efter skidorna. Och nu när man ska göra lite längdskidor så kanske det är bra att ha en bra setup. Det kostar ju lite då uppe vallabänk och grejer, men det hade varit jäkligt nice. Och här bara, ja men kitta med en fin bänk och så kanske man kan hänga skidor lite ovanför där och där. Men som sagt, ska jag hinna dra ner och köpa den här skidan också. Men alltid kul bra projekt, det kan jag få göra senare, så få till något fint. Det blir så jäkla fint där nere när det är så här klart i luften. Jävla morgon. Oskar på ingång här snart. Vi ska snart fokusera, filma pist. Se om jag kan hitta några bra sociala medier klipp för Mountain Studio med piståkning. Så jag måste leverera då. Eller är det Oskar som måste leverera bakom kameran för att få det att se snyggt ut. Idag var fan omvägen upp. Jäklar vad det börjar blåsa uppe. Ni såg från liften där. Galen vind. Så vi får se. Hålla tummarna att vi ändå får hålla oss uppe och åka mer. Vi har tagit två åk bara. Oskar står halvvägs ner i pisten, ska filma uppåt. Det är ju snyggt ljus uppåt. Sista svängen gick jag lite tajt på det. Ja, men en sak som är lite synd här, de är alltid lite dåliga på pistar. Alltså ni ser, det är lite bolligt. Jag tror det är svårt att glaciären blir så torrt och solen kommer inte in och värmer på så att det binder ordentligt. Men ändå greppiga fina att köra i. Tror det kan bli bra att skjuta från liften. Typ, ska se här. Tänkte att jag börjar, så vi tar ju tag i här nere. Men där ser du ett bra skäl. Typ här. Ja. Och dit går ju relativt snabbt att ta sig, för jag börjar lite längre ner ju. Och så får du hålla dig i solen så länge du kan. Ja. Det kan vara väldigt snyggt. Ja, precis. Shit. Jag tror dock inte liften är på så länge till. Nej, tyvärr. Radion på, ska vi få kommunikation här. Ja men Oskar, säg till när du börjar närma dig position. Jag är ganska snabb från att starta. Och sagt, jag tror det kan bli väldigt snyggt med det ovan perspektivet med skuggen och vinden. Så ja, jag är redo, så se till när du är i position bara. Svante, fortfarande på platsen. Fortfarande på platsen. Yes, jag lägger ner min kamera så jag är redo. Ja men jag är på väg uppåt, jag tror den blir ok. Det var lite synd att de satt i backen där och skulle stanna precis. Men du borde ha fått någon va? Men jag kommer upp snart. Ja men... jag tror att det är cool. Det är sånt jävla vind och driver snö. Men så precis när vi ska tajma med liften, precis där vi var, då kommer det självklart ett gäng, sätts en snubbe och åker i vägen. Men jag tror att du kunde få en del av det. Det är väl ändå typ snubbe och åker, sätta sig ner så. Ja, där. Du ser hur svårt det är att hålla still kameran. Ja, det är någon vinkel som är bra där.
Jag såg att lite folk frågade om tekniktips och nu när vi har bränt lite pist ska jag försöka dela med mig något och tänka på här, när säsongen drar igång, som man kanske har glömt från förra säsongen. Men ja, inte helt lätt, men ska jag försöka något? Nej, men jag tror det viktiga, det är lite positionen, att hitta en stark position. Och vad är en stark position? Det är ju lite, ja men det här att komma lite fram över skidorna, få vinkel i knäna. Men också när du får vinkel i knäna, när du går fram med knäna, så vill du också följa med överkroppen. Över, få tyngdpunkten längre fram, kanske lätt att säga, bäst att säga. Och från den positionen, man vill ju aldrig hamna statiskt och åka runt och åka här. Men du vill ju, när du går in i sväng, är du ju fram med skidor du ska vara. Och för att komma fram så måste du få vinkel i knäna. Fall knäna och ben under benen raka, så är det skitsvårt. Då faller du fram så här och då är höften fortfarande här. Så fram i knäna. Man brukar ju dra den här klassiska att man ska ha en 5-krona i plösen och trycka dit. Men för när du kommer fram i knäna är det lättare att få tyngdpunkt över skidorna. Låter ju enkelt och lätt, men framförallt tror jag bara man får inte hamna statiskt i en position. Du ska inte vara i samma position hela tiden när du åker, men det är ju en grundposition att vara från. För man ser ju många som hej, när man åker pist, att man blir väldigt stel och orörlig, utan man står nästan statiskt i en position och vill hålla. Man vill ju ha rörelse i kroppen. Och sen har vi ju klassiska alltså kantning. Sättet att kanta skidorna är ju, vi har ett, det är knäna. Det är två, är ju med höft, skapar också en vinkel. Och alltså, säger man tre, det är ju hela kroppen där du får in knäna och höften. Och ha en stark position är ganska skönt att känna. Ja, det kan vara ganska skönt att sätta ner på stavarna. Där du väl kommer in med knäna, du ser höften inne och jag får också en bra inåt. Nej, men du ser, där man kommer in ganska bra över skidorna, får en ganska aggressiv position. Man kan använda staven och stötta sig för att känna. För härifrån, när du ligger och åker, så vill du ju inte tippa in med axlarna för mycket. Du vill använda ytterarmen neråt, nästan klämma ner den här för att få tryck på ytterskidan. Men det här är mer bara sätt så här för att lite känna själv vart man vill hamna i position. Nu blir det här ganska extrem vinkel, men för att jag stöter upp mig där så kan jag känna typ att ja, det är här jag vill komma fram över ytten. Jag vill inte hamna upp här. Jag vill komma ner och kunna trycka ner här. Så där är mer tips och så här, känna när du åker. När du åker en enklare pist så kan du börja med att bara kanta knäna, se lite vad som händer. Vad händer om jag börjar luta in lite hela kroppen och även får in höften. För höften är ju viktig för att få en stark position. Och då vill man passa sig lite från att få den här klassiska när man bara viker in en höft här. Du vill få det i samband med knän och en ganska stark position här då. Jag ser själv nu när jag åker, jag blir lite tippande med axlarna så här. Jag skulle vilja få ner ytterarmen och få en starkare position. För därifrån kan du också jobba igenom svängen lite själv med armen och överkroppen. Jag blir anfall. Ja, det. Det är lite mer allmänt att bara tänka på och få lite inspiration på. Lätt att säga. Och även när vi pratar med överkroppen. Man kan se väldigt många som åker pist som nästan man åker här. Och det är lite så här, lite fin skidskolelärarteknik kanske man, ja jo, det får man säga. Jag tycker man ska kunna få ha en överkropp som är lite mer rörlig. Och fall det är att armarna för att vara stark håller upp här. Men man kan också våga alltså, ja, men ha rörelse i överkroppen så det inte konstant måste stå med armarna här fram. Jag tror det bara skapar en skönare känsla. Sen som sagt, det viktiga tror jag att tänka på är att inte tippa och tilta axlarna för mycket. Med det sagt, det är kanske lättare om jag visar på några befintliga klipp jag har, så kan jag visa lite vad jag menar på dem. Men ja, så när ni drar ut och åker, hitta en stark position och börja jobba därifrån och experimentera lite med vinklar och vad som händer med knä, höft och att luta in. Sen slipa kanterna så kommer ni kunna få fast i pisten också. Någon som har kört upp längdspår här på sjön nu. Så det kanske är det man ska göra kommande dagar. Dock tror jag det kan vara för att bara, jag har ju inte de klassiska skidorna än, så för att jag ska gå på stak så tror jag det är inte hårt nog för själva stakningen, så är det bättre att hålla sig till pist. Men såg ändå fint ut när man lagt en 8 över sjön.
jäklar, det är rullskidorna framme. Jag har fått låna ett par av en kompis här. Så skatepjäxorna är på. Men jag har inte den klassiska utrustningen, så, men jag ska testa, dra ut på de här, ut och staka. Jag tänkte bara dra en 20-30 minuter och känna lite på det. Jag har inte kört på ett tag här. Som sagt, såg att det fanns kanske längdmöjligheter uppe, så hellre gör det. Men känna lite på stakningen igen, det är bra. Men kul att få låna och skönt att komma igång. Men Lina som jag lånade skidorna, hon sa ju det. Hon hade klickat hem det billigaste som fanns. För hon var sugen att ha det här för förra sommaren. Och så jag får se lite på kvaliteten, vad det är för grejer. Skulle ha sålt in det bättre med att det, jag köpte det bästa som fanns. Då hade jag känt mig mer trygg. Glömde hjälmen, så jag fick gå upp och sätta på mig den. Med mössa under och endurohjälmen med skärmen. Snyggt! Ja, kört, stakade upp 5 km upp till Fyrenalp. Det är lätt uppför hela vägen. Ganska mycket uppför. Men nu ska jag neråt, då är jag faktiskt utför. Så det blir lite så här för jobbigt upp och för lätt hem. Men nu är det dags att rulla hemåt. Även bra rullskidor förhållanden. Igår efter rullskidpasset, GoPro dog, min energi dog, så jag hann inte göra ett avslut. Och så egentligen bara säga, hoppas ni uppskattar lite av tekniktipsen. Det är lite svårt att bara komma på från huvudet direkt vad man vill säga. Men fall ni gillar det kanske jag kan dra mer, och som jag sa också faktiskt, de klipp jag har, sätta, manualisera och prata om dem. För då är det lite lättare för er att förstå, och också vad man pratar om. Men det här är också kul, ni ser ofta när jag åker med 360-pinnen. Det är jäkligt svårt, för då måste jag hålla min hand så staven inte går i snön och hålla den upp. Så jag blir oftast ganska tiltad med överkroppen och låst i åkningen. Så därför fick jag fick en del kommentarer först när det var lite isigt i pisten, när det släppte lite. Någon som bara, första åken för säsongen hoppade ut med en 360-kamera i handen och lutade in, och någon bara, fan, ser ut som du har tappat vink. Ser ut som du tappar hur du kantar skidorna under sommaren. Och, ja, så är det. Det är lite ringrossigt. Men i vilket fall, tack för att ni tittar. Nu ska jag upp och åka längdskidor. Och sen blir det... Jag hinner med någon mer åkning den här veckan. Sen ska jag rulla mot München med Mountain Studio på ett event. Det rullar på lite, men det är kul. Så eftersom det är skidåkning, det vore kul om ni vill gilla. Och man kanske även prenumerera på kanalen, ni som inte gör det. Men tack så länge. Hej!